parte del Fili e Spirito Santo, Piano, in tri, la volontà di Dei. A te, un quinitificati, vento te mea. Giudica me, Dio, se c'è in casa mea, che è con santa, un uomo nico, te lo fai con me. Quia te, se Dio, sforti tu do mea, quare miraculisti, a quare crisis, in cede di maffi, gip me inimicus. E mi te luce in tua, mi veritate, in tua, mi sa me, dire, se, dire, se, tu il monte, un santo, un tuo, in tua, dell'acqua, tua. E dentro io vuoi adaltare Dei, a te, un quinitificati, vento te mea. Confite, volti, vincita, Dio, Spirito Santo, quare tristi, se sa, in mea, quare conturbas mea. Per Dio, quodiam ad hoc confitebor ili salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intrui valutare Dei. Ad Deum glorificati ventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domine. Qui feci celum et terra. Confite orientem, Beata Maria, semper vivi, et Michele Arcangelo, Beato Ioni Battiste. Sancti Apostoli, Pietro e Paolo, Omnibus Sanctus, et Vobis, Fratres, qui et Vitale, in Historizzazione, Verbo d'Opera. Mea culpa, mia maxima culpa. Idio prego, Beata Maria, sempre Vigne, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Battista. Sanctus Apostolus Pietro e Paolo, Omnibus Sanctus, et Vos Fratres, orare pro mia Domine, Dio nostro. Miserator tu omnipotens Deus, missis peccata spes, per tota te vita materna. Amen. Confiteo Deo omnipotenti, Beate Maria, semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Battista. Sanctus Apostolus Pietro e Paolo, Omnibus Sanctus, Tibi Fate. Quel peccato è in miscitazione di quelle cose per me. Mia culpa, mia macchina culpa. Il Dio per cui Beata Maria, sempre Virgine, Beato Michele, Arcangelo, Beato Ioni Battista. Santo Sposo, lo Spirito, il Paolo, il Santo, il Signore, il Padre. Orare con me, al Domino, il Dio nostro. Misericordia, Vestri, Omnipotens, Dio, che inizi a spiegare su Vestri, per Luca, tu sai, vita eterna. Amen. Indulgenziam, absolutione, retrovisione, peccatorum nostro, triva, nobis, omnipotens, et misericors Domine. Amen. Deus tu conversus fidelitatis no. Et plebstu aletabitur in te. Ostende nobis Domini misericordiam tuum. Et salutare tu mea nobis. Domine ex aliracionem meam. Et amor meus ate venia. Dominus vobiscum. Et cum spirite tuo. Oremus. Protexisquire Deus ad juventum, alienantium, alleluia, multitudine operantium iniquitatem, alleluia, alleluia. Exaudi Deus orationem meam, cum deprecora timori nemici erit anima mea. Gloria Patri, Filii, Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Protexisquire Deus ad juventum, alienantium, alleluia, a multitudine operantium iniquitatem, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bona voluntatis, laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam Tuam. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filio unigenite Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, filius patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscepit deprecationem nostram. Qui sedet ad exteram patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum sancto spiritu in gloria Dei patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus, Deus qui beato et rico, rei et martiri tua victoria, palma me celestis regni, gloriam conturisti, fac nos quesumus eius meritis in intercessione, cumta nobis adversantia vince, et coronam gloria in celis felici dell'ottenere. Perdonem nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convivit et veniam, limitado Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lexio Libri Sapientiae. Stabunt justi in magna constantia, audaces eius qui se angustia verunt, et te abstulerum labores eorum, videntes turbabuntur timore moribri, et mirabuntur in subitazione insperate salutis, dicentes intras et penitentiam agentes et tre angustia spiritus gementes, i sunt pos abuimus alequando in derisum et in similitudine in improperi. Nos insensati vita melorum estimavamus insaniam et finime donantino honore, ecce comro computatis nunt inter filios Dei, et inter sanctos sors idorum est. Deo gratias. Alleluia, alleluia, compite puntur celi, la Divina tua Domine, et in veritate tu uomini in Christia Sanctorum, alleluia. Costruisti Domine sul peccato del tuo uomo nell'arte del Cristo, alleluia.
Dominus cubiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domini. In illo tempore dixit Iesus discipuli suis, ego sum dictis vos halmites, divide me et ego in eo hic fert fructum multum, quia sine me in digit vos estis facere. Si quis in me non manserit, mittetur fora sicut palmes et arrestret, et colligent eum, et in igne mittent et ardet. Si manseritis in me, et verba mea in vobis manserim, quod cumque volueritis petetis et fiet vobis. In hoc larbicatus est pater meus ut fructum plurimum apparatis, et epiciamini mei discipuli. Sicut ilexit me pater, et ego ilexit vos, manebit in direzione mea. Si precepta mea serva veritis, manebitis in direzione mea, sicut et ego patris mei precepta servavi et manio in eius direzione. Ec locutus sum vobis, ut gaudium meum in vobis sit, et gaudium vestrum in teatur. Laus tibi, Christi. Läsningen på denna den helige Eriks fest, den helige Erik, kung av Sverige och martyr. Läsningen är ur Vishetens bok. Det rättfärdiga skall med stor frimodighet stå inför dem som förtryckt dem och berövat den frukten av deras arbeten. När dessa då ser dem skall de gripas av förfäran och bävan och förundra sig över det rättfärdigas plötsliga och oväntade frälsning. Och ångerfulla, suckande i själsångest skall de säga till varandra: dessa är det som vi en gång förhånade och hade till åtlöje. Vi dårar höll deras liv för vanvett och deras slut för ärelöst. Men se, nu räknas det bland Guds barn och har fått sin lott bland det heliga. Fortsättningen på det heliga evangeliet enligt Johannes. I den tiden sa Jesus till sina lärjungar: jag är vinträdet, ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom så bär han mycket frukt. Till mig förutan kan ni inte göra. Om någon icke förblir i mig så kastas han bort så som en avbruten gren och förtorkas. Och man tar den och kastar den i elden och den bränns upp. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er så må ni be om vad som helst ni vill och det skall vederföras er. Därigenom blir min fader förhärligad att ni bär mycket frukt och blir mina lärjungar. Så som fadern har älskat mig så har också jag älskat er. Förbli i min kärlek. Om ni håller mina bud så ska ni förbli i min kärlek, så som också jag har hållit min faders bud och förblir i hans kärlek. Detta har jag talat till er på det att min glädje må vara i er och er glädje må bli fullkomlig. På torsdag firar vi Kristi himmelsfärd. Då kommer det också att bli en sån här mässa klockan 8:30 svensk tid med predikan på svenska härifrån Wimbledon. Kommer också firas en mässa i Woking, sjunger en mässa i Woking klockan 8:30 på kvällen, alltså 20:30, 8:30 på kvällen. Lite sent i Sverige, men alltså mässa även på torsdag morgon, Kristi himmelsfärd. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn, amen. Vi firar alltså idag, kära vänner i Kristus, den 18 maj, den helige Eriks fest. Den helige Erik, kung av Sverige och martyr för Kristus. Den helige Erik är ett utmärkt exempel på att ett katolskt helgon, en person som den katolska kyrkan betraktar som en som har dygderna i heroisk grad, är en person som inte blott har en viss personlig fromhet eller ens en intensiv personlig fromhet, utan en person som är sin ståndsplikt trogen, som ser Guds vilja i de dagliga plikterna, det som hör personens stånd och plikter till. Och så är det också med den helige Erik. Han var inte helig bara så att säga på kammaren, rent privat, utan hans liv som konung, det han gjorde som kung, den offermilja och den kärlek till Gud och till själarna med vilken han uppfyllde sitt ståndsplikter som kung, också detta gjorde honom till en helig person, till ett helgon.
Den helige Erik stiftade ju rättvisa lagar. Han såg till att rättvisa skipades, att brott beivrades och att de som behövde beskydd mot mäktiga och sådana som ville beröva dem deras rätt, de fick det skydd de behövde ifrån den rättfärdige kungen, kung Erik. Han var därför också älskad av folket. Man hade rykte om sig att vara en helig person, en helig, mild och god konung som också skipade rätt och var hård och rättvis när det behövdes. Den helige Erik ville också folkets eviga väl. Han var mycket mån om att kyrkan, den katolska kyrkan, skulle kunna etableras i Sverige. Han var med och etablerade ordnar, byggde kloster och kyrkor och liknande. Och han var också den som ledde ett korståg till Finland, till den östra delen av riket på den tiden. Den här militära kampanjen var nödvändig dels som ett försvar emot rövare och pirater och sådant som kom ifrån dåvarande rikets östra halva. Så att det fanns även ett sådant motiv. Men det är ju en kungs plikt att skydda sitt land, att skydda befolkningen mot rövare och liknande. Så att där uppfyllde han sin ståndsplikt, men han kombinerade detta tillsammans med den helige Henrik, biskopen Henrik, som skulle bli biskop i Finland, också ett korståg med missionering som syfte. Att predika den kristna tron, få folket även i Finland att anamma den kristna tron. Och när det kom till de stridigheter som var oundvikliga på grund av uppdraget och kampanjens karaktär och motståndarna föll i striden, så berättas det att den helige Erik grät när han så att säga betänkte detta, att många av motståndarna fick möta döden utan att först ha tagit emot dopet och de övernaturliga gåvorna, den övernaturliga lyckan, frälsningen och saligheten. Där ser vi alltså den helige Eriks iver för själarna, kärlek till själarna. Denna iver för Guds ära och själarnas frälsning och Sveriges väl gav den helige Erik också fiender. Inte minst de som var giriga och inte ville betala det tionde till kyrkan som den helige Erik hade beslutat om. Och det var när han bevistade den heliga mässan på Kristi himmelsfärds dag år 1160 i Uppsala, norr om Stockholm i Uppland. Det var då hans fiender kom för att försöka döda honom. Men den helige Erik gjorde inga försök att organisera något egentligt motstånd, kalla dit fler soldater eller liknande, utan han stannade kvar i kyrkan och bevistade hela mässan. Och sen när han kom ut ifrån mässan på Kristi himmelfärdsdag, då attackerades han av sina fiender, torterades, förhånades och dräptes. Man kan fundera över varför den helige Erik gjorde på detta sätt. Kan det ha varit en rent personlig önskan att helt enkelt få stanna kvar i mässoffret? Var han så vid det heliga mässoffret, var han så upptagen av det som skedde på altaret att han så att säga inte tog notis om det som hände runt omkring honom? Det kunde vara ett förslag. Jag tror man också här ska tänka på att den helige Erik ville uppfylla sin plikt som konung, som kung för Sverige. Han ville vara en god förebild. Och han ville inte, så kan man i alla fall gissa, ta till vapen. I alla fall inte mer än nödvändigt, mer än absolut nödvändigt på en så helig dag som Kristi himmelfärds dag. Man ska helt enkelt inte strida och utgjuta blod på en så viktig festdag. Det kan också ha varit en tanke hos den helige Erik att han inte ville ge den dåliga förebilden, så att säga, det dåliga exemplet, att ta till vapen och tillkalla en stor armé på en så viktig festdag. Det kan också ha rört sig om förstås en sorts mystisk insikt, om man vill kalla det det, att det var Guds vilja att den helige Erik skulle dö martyrdöden för Sverige, för sitt folk och för Sveriges kristnande, vidare kristnande. Att han där följde den gudomlige mästaren, som ju hade kunnat tillkalla flera legioner änglar om han så hade velat, men som ville lida. Han ville lida, han ville utgjuta sitt blod för människornas frälsning. Kanske den helige Erik hade en liknande tanke. Han förstod att det var Guds vilja att han skulle lida martyrdöden för Sverige och för själarna.
Den helige Erik är visserligen inte helgonförklarad i ordets formella mening av de romerska auktoriteterna. Man ska komma ihåg där vid lag att på den här tiden, den helige Erik dog som sagt 1160 på den tiden, och ett tag framöver, ett tag därefter, så var helgonförklaringsprocessen inte så formaliserad som den skulle komma att bli senare, utan en stor del av den sköttes så att säga lokalt av lokala biskopar och så. En större del än vad som skulle vara fallet senare. Men man kan ändå notera att det finns godkännanden ifrån Rom av helgonkulten till den helige Erik i form av dekret som gav avlater och liknande till de som förärade den helige Erik som helgon. Sverige har alltså i den helige Erik, precis som Norge i den helige Olav och Danmark i den helige Knut, en mäktig förespråkare vid Guds tron. Och vi ber alla dessa tre att hjälpa själarna genom sin förbön från himlen. De ska fortsätta verka för själarna i de skandinaviska länderna med sin förbön även efter det att de har lämnat jordelivet. Vi ber om deras beskydd i dessa förvirrade tider, då de som nu är våra ledare verkligen har mycket att lära av dessa konungar och martyrer när det gäller att orätt och principfast verka för folkens väl, för att rättvisa ska skipas, för att de som behöver skydd ska beskyddas och så vidare. Och inte minst också själarnas väl. Dagens ledare har ju i stort sett uteslutande, vågar man säga, endast världsliga hänsyn för ögonen. Själarnas väl, själarnas frälsning, där måste vi vända oss till himlen med den helige Erik, den helige Olav, den helige Knut om förbön och beskydd. Och vi ber i dagens kollektbön: O Gud, du som förlänat den helige Erik, din konung och martyr, segerpalmen och det himmelska rikets härlighet, låt oss i din nåd genom hans förtjänster och förbön övervinna alla hinder och lyckligt uppnå härlighetens krona i himlen, genom vår Herre Jesus Kristus. Amen. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Patro nato Antonia secula, Dio de Dio, lum de lum de Dio, medem de Dio vero, genitum non factum consubstantialem patri paecum omnia facta sum, qui propter nos omnes et propter nostram salutem descendit de celis, et incarnatus est Spiritus Sancto ex Maria Regine, homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sol Pontio Pilato, pallus et sepultus ex, et resurrexit tertia die secundum scripturas, et ascendit in cielo, et sedet ad extram patris, et interum venturus est cum gloria judicare vivus et mortuos, quos veni nomine filiis. Et in Spiritum Sanctum, Domine, et vivi cantum, qui et Patre, qui oco facit, qui con Patre, et Filio, Simon, adorato, et glorificato, qui locutus est per profetas. Et unam sanctam, catholicam, et apostolicam ecclesiam, confitio, unum baptisma, in remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi seculi. Amen. Domine, tu viscum, et cum spiritu tuo. Oremus, confidebuntur celi via via tua Domine, et veritatem tuam in Ecclesia Sanctorum. Alleluia, alleluia.
Sancte Fratres. Omnipotente. Suscipia Domine Sancte Vigilia Mariae Vestui Salvare Mercurio Nomini Sui, ad utilitate tempoque nostra, un patrisque Ecclesiae Sui Sancte. Omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus obiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus et Dominum. Grazie adiamus, Domine Dio nostro. Dignum et justum est. Veri dignum et justum est, ecum et salutare te, quidem Domini omnitempore, sed hoc potissimum gloriosius predicare cum pasca nostrum immolatus est Christus. Ipse in iberius est annius creamus de rectificata mundi, qui morte nostra moriendo distrucse divinitam et surgendo reparavi. Et idio cum angelis et arcangelis cum tronis et dominationis. Cumque omni militia celestis exercitus, quibum gloriae tui canimus, sine fide vicente. Sanctus, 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 Dominus Deus Sanctus, plenus in celi sana gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
secula seculorum. Amen. Oremus, precertis adotarimus moniti divine sedesione formati alimus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificet tu nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei vitalis peccata mundi in miseria nos. Agnus Dei vitalis peccata mundi in miseria nos. Agnus Dei vitalis peccata mundi in dona nobis pace. Te ordem i potenti, Beate Maria, Semper Virgini, Beato Michaeli, Arcangelo, Beato Iani, Baptisti, Santi Apostoli, Spetro, e Paolo, Omnibus, Santi, Siti di Patria, che peccava in inizio, di da cene, vero e porto perenne. Mia culpa, mia maxima culpa. Idio precor, Beata Maria, Semper Virgini, Beato Michaeli, Arcangelo, Beato Iani, Baptista, Santi Apostoli, Spetro, e Paolo, Omnibus, Santi, Siti di Patria, ora retorni a Domino, Dio nostro. Esei autor vestri, omnipotens Deus, genisis peccatis vestris, perdura tuos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum est loro. Tribuat vobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et si agnus Dei acequit olit peccata mundi, Domine non sum dignus et intres ut tectum meum, sed tantum dicvergo et sanabitur anima mia. Domine non sum dignus et intres ut tectum meum, sed tantum dicvergo et sanabitur anima mia. Domine non sum dignus et intres ut tectum meum, sed tantum dicvergo et sanabitur anima mia.
Benedicate Justus in Domino, esperate in me, la da punto omnes recti corde, alleluia, alleluia. Domino sovisco, et con spirito tuo. Oremos. Da questo nostro nome, Deus nostro, sicutorum, colorazione sanctorum, temporali, gratulam, officio, ita perpetuo de temo aspectu, per Dominum nostrum, Iesum Christum, filium tuum, qui te condivide de regni ad unitate, Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo, ite missa est, Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo, benedictio sancti evangelii secundum Ioannem. Gloria a tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum erat ab Deum, qui erat verbum, quod erat in principio ab Deum omnia, per ipsum factum sunt et sine ipsum factum est, nihil fult factum est. In ipsa vita erat, et vita erat lux omnium, et ipsum tenia vita vita tenia mea, non comprehendere. Fuit homo omnis est ad Deo, quod non erat de omnes, et quendi testimonium testimonium per ebere te lumine, et omnes te redere per illum. Non erat de lux testimonium per ebere te lumine. Erat lux vera, qui lumine et omnem homine, veniam per un mundo. In mundo erat unus per ipsum factus est, et mundus non coniunt. In propria venis tu in ogni che, quod quam ne ripenum te, in vita ispa del Sotum Pidius Dei, Fili, visque tu in ogni nomine eus non tra minibus, nec vex non tale camis, nec vex non tale viris, et exprimum altisum. Et verbum caro factum est et habitabit in nomis, et vivimus gloria meus, gloria in quasi divinitia a Patria, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exsudes ciliegere, a te suspiramus clementes et clementes in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis hos obixidium ostendere, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, dignificiamur promissionibus Christi. Oremus Deus refugium nostrum perpetuus populum ad reclamantur propitius respice, et incidente glorioso nomo grata veni Dei in Vice Maria, cum beatius et meus sponsor et fias apostolis cui fede del Paolo Dominicus Sanctis, quas pro cobris unificatorum per libertate et exaltationes sancte matris Iglesiae credere fundus, misericordiae benignis ex auge parium in Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangeli defende nos in pregno contra nequitia mensirias diaboles et residium, imperi de Deo subis est peccamur, super princeps militiae celestis, Satana Mariosque, Spiritus Marinius, qui al carisione manimano parlamento in mundo, divina virtute, infernum detrudem. Amen. Cor Jesu Sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu Sacratissimo, miserere nobis. Cor Jesu Sacratissimo, miserere nobis. Regina Celi,